sitter på Espan på väg till Du sa att det var någon konstig DJ och DJs tycker vi inte. Vi kommer vara helt utstötta. Jag kommer vara det. Typ emo-brud på hiphop-konsert. Ja, bra. Ja, nice. Jag har inte men att ta innan säkerhet för det osäkra. Vi har vilat runt här på tågstationen typ, nu aslänge, har inget koll. Åh, jag kan filma så. Vad grym jag är. Vi är grymma. Vi har värsta skillsen. Nej men, alltså det är ingen som förstår vad jag förstår engelska i den här staden. Jag har seriöst försökt prata med alla. Men de bara, speciellt hon som beställde biljetter. Hon sa att det var ändrat, men hon sa inte vart det var ändrat, så vi bara... Vi går till tre och det stämmer. Fast nu är vi på väg. Nu är vi i Gallestad. Visst är din biljett. Visst är din biljett. Din biljett? Din biljett. Nice.com. Leute, det är Bravo Hip Hop. Ja. Det sättet sa först, det låg typ utanför stan också. Man bara, woohoo! Ja.